Hej allihopa, idag så jag tänkte berätta lite om veckan som varit, hade jag tänkt. Och jag tänkte börja med helgen. Den började då i fredags med att jag hade sovmorgon som jag brukar. Jag brukar börja vid 9:15 då. Och sen så hade jag började med svenska och då läste vi våra tystläsningsböcker och sen så hade vi lunch lite tidigare för att vår lärare skulle gå på begravning och då så gick vi dit. Så hade vi en timmes håltimme och sen gick vi och sen hade jag SO, mitt sista historiapass, för sen så har vi nu börjat med samhällskunskap istället. Och där håller vi just nu på att diskutera ekonomi. Och sen så hade jag svenska igen, och då diskuterade vi och håller på med ett projektarbete, svensk vislyrik. Och det är väl sådär, men ja, det blir väl intressant hoppas jag. Sen så åkte jag till Alvesta och då åkte jag till farmor då och på kvällen så tittade vi på Så ska det låta och sen så tittade vi på en sketch med Robert Gustafsson då som hette Hotelligan. Och sen var klockan framåt 12 och då gick vi och la oss. På lördagen sen så vaknade vi vid 8:00, för då börjar ju Nyhetsmorgon. Det brukar fan alltid titta på. Så då tittade vi på det, vad som var intressant där. Och sen så spelade vi spel och tittade på film och ja, vi gjorde väl inte så mycket egentligen. Alltså vi, ja, man hinner ju oftast inte så mycket på en dag. Men vi åt kyckling till middag i alla fall. Och på kvällen så tittade vi på Körslaget och då åkte Rångedal ut och sen tittade vi på Nanny McPhee då efteråt. På söndagen sen så gick vi efter frukosten och så ungefär framåt 12:00 gick vi till Kina-restaurangen och åt och jag tog vokad biff med champinjoner och sen tog jag glass med kolasåsen efter. Och sen så åkte jag hem vid 4:50 och då var det fullt på bussen. Så att två faktiskt fick stå upp för det fanns inga platser. Och sen så kom jag hem och då gjorde jag väl inte så mycket mer den dagen. På igår då så har ju T redan berättat lite, men vi i alla fall. Det roligaste grejen igår det var att då vi gjorde på hemkunskapen så gjorde vi då fisksoppa och då fick vi liksom till exempel lite laxfilé och torskfilé och sånt där va. Och så skulle vi göra någon soppa av det och då gjorde jag till en väldigt god soppa som faktiskt nästan alla tog en gång till av. Och så skulle vi åka ut till olika affärer och ta reda på olika priser och sånt där om fisk och även skulle vi även ta reda på hur mycket vår rätt kostade, alltså alla ingredienser. Och då tog vi bussen ner dit och vi filmade även det och här kommer ett litet inslag från det. Jag ser att du köper lite småfisk. Och det är rätt man ska unna sig. När går nästa buss? Ja, i tabellen så kommer den gå om 10 minuter ungefär. Så det är bara att vänta. Nu har vi handlat. Ja. Inför hela. Sen efter det så tog vi bussen hem. Och
Då så kom vi hem ungefär vid 1:30. Och sen så hände, var jag inte med te den dagen. För jag gjorde någonting annat då. Jag skulle ner till stan en runda till. Och sen så blev det inte tid över. Och sen satt jag vid datorn. Och då funderade jag precis på att göra det här videoinlägget. Men jag hann inte riktigt. Jag tänkte jag hade inte så mycket att säga. Och det var tur, för nu har jag mer att säga. På grund av att idag så har vi varit också... På, vi har både haft matte och sen så har vi haft samhällskunskap och sen så har vi haft hemkunskapen. Det var den som var roligast idag tycker jag. Just för att vi var faktiskt själv, bara jag och Tep. Så vi fick göra våra grejer till kafferepet som vi ska ha senare i vår. Och då gjorde Te kärleksmums och jag gjorde sockerkaka. Så, och här får ni ett litet inslag. Jag hoppas att det var det här videolänget var någorlunda till belåtenhet och så hoppas jag att vi ses snart igen. Hej hej!